Idag befinner jag mig i Santa Pola och bara 300 meter ovanför Playa Lisa. Och vi ska gå in här för att kika på ett riktigt mysigt radhus. Och innan vi tar oss in i bostaden så har vi den här rymliga terrassen. Och här på första våningen så har vi vardagsrummet och matplatsen. Vi har köket och en liten tvättstuga och toalett. Har vi två stycken sovrum och ett badrum. Och i anslutning till ett av sovrummen så har vi den här balkongen. Bostaden ligger inom kort gångavstånd till stranden och till all typ av service man kan önska sig. Så vill du veta mer om den här bostaden eller boka in en tid för visning kan du kontakta mig hos Skandiamäklaren. Välkommen!